Välkommen till Mytfakta. Det är här vi reder ut vanliga myter om Gamla Uppsala. Berättelser om människooffer finns det gott om i vår historia. Ett dramatiskt exempel ser vi i Ynglingasagan där Uppsala kung Domalde erbjuder sig själv som blot till gudarna efter år av missväxt. Hur troligt är det att scener som det här faktiskt utspelar sig här i Gamla Uppsala? Ja, som vanligt är det svårt att veta vad som egentligen skedde på den här platsen för mer än 1000 år sedan. Men här ska vi söka reda ut vad vi egentligen vet om människooffer i Gamla Uppsala. Det här är Offerlunden i Gamla Uppsala, men det återkommer vi mer till om en stund. Vi börjar med Adam av Bremen, den tyska kyrkohistorikern. Han beskriver Gamla Uppsala år 1075. Problemet är att han själv aldrig har varit på platsen, utan han har fått det här återberättat av sig utav den danske kungen Sven Estridsen och hans hov. Det här är vad han skriver om människooffer. Kungar och folkstammar, alla och en var, sände sina gåvor till Uppsala. Och de som redan antagit kristendomen måste köpa sig fria från att delta i dessa ceremonier. Någonting som är grymmare än varje annat straff. Offerriten tillgår på följande sätt. Av varje levande varelse av manligt kön offras 9 stycken. Med vilkas blod man brukar blicka gudarna. Kropparna hängs upp i en lund nära templet. Denna lund som hålles så helig av hedningarna att varje träd anses ha en gudomlig kraft som följd av de offrade kropparnas död och förruttnelse. Där hänger också hundar och hästar jämte människor. Och en av de kristna har berättat för mig att han har sett 72 döda kroppar hänga där om varandra. För övrigt sjunger man. Som vanligt är vid dylika offerhögtider. Mångfaldiga sånger som är oanständiga och därför bäst bör förtigas. Det är dock viktigt att förstå i vilket sammanhang Adam av Bremen skriver om Gamla Uppsala. Verket är en del om historien om Hamburger Bremens ärkestift. Där är biskoparna, hjältarna i historien, medan också då naturligtvis behövs någon typ av skurk. Och i det här fallet så passar de barbariska hedningarna perfekt in på den rollen. Vad vet vi egentligen om namnet Offerlunden? Ja, vi vet med säkerhet att namnet går tillbaka till åtminstone 1600-talet. Men det som egentligen beskrivs i de skriftliga källorna kan vi inte riktigt se arkeologiskt. Vi har grävt här på platsen, men ingenting av det vi hittar tyder på att det är en offerlund. Arkeologiska undersökningar ger inte speciellt mycket stöd för att offrade människor och djur ska hängas upp i träd och ruttnat. De mesta mänskliga materialen vi finner härstammar ifrån gravar. Och i Gamla Uppsala är de flesta gravarna kremerade. Ett spännande undantag är ett mänskligt lårben som vi hittade i en brunn för ett par år sedan. På lårbenet så kunde man se ett tuggmärke efter hund. Hur kunde hunden ha kommit åt benet? Kan det här ha varit ett människooffer som man har fått när det ramlade ner efter att ha hängt i lunden? Eller kan det bara ha varit en väldigt ytligt begravd människa? I den mån att människooffer har förekommit i Skandinavien under järnåldern så verkar de ha varit ovanliga. Troligare är att man har offrat mat och dryck till gudarna. Ett exempel kan vara de 2 stora stolpraderna som man har hittat här i Gamla Uppsala. Arkeologerna har funnit rester efter kranier från häst och oxe. Och kanske är det här djur som man har hängt upp för att blota till gudarna från början. Svaret på frågan om vi har offrat människor i Gamla Uppsala blir i slutändan ytterligare en fråga. Var
de barbariska offerritualerna bara en lite för livlig fantasi från prästerna? Eller har vi helt enkelt grävt på fel ställe? Klura på den ni, tills vi ses igen.